Första match ut på centerkorten. Fabio Fognini, andra sidan, mot Stefanos Tsitsipas, tredje sidan. Spännande match. Fognini ligger 12 på racet, Tsitsipas 14 på racet. Jag håller Tsitsipas som en liten favorit i den här matchen. Andra match ut på centerkorten. Servkanonen John Isner, 10:e rankad i världen, möter Ernest Gulbis. Gulbis har spelat sig igenom kvalet och spelar väldigt, väldigt bra. Han visar verkligen varför han har varit 10 i världen tidigare. Jag håller Gulbis som en liten favorit här i den här matchen. Sista match ut på centerkorten, den andra dubbelsemifinalen mellan Wesley Coolhoff och Marcus Daniel, som möter fransmännen Beneteau och Pouille.